Nu kör vi igång program. Ja, nu ska alltså 13 vara igång. Och vi får väl köra ett litet pass, får vi se hur rent det blir. Jag tycker Ulf ser lite, eller Povenmark menar jag, det ser lite bekymrad ut. Ja. Vi tar och vrider den här lite grann. Jaha, du tänker köra på snabbtvätt? Tvåan. Låter någonting? Den låter. Ja, det här är verkligen snabb tvätt. Vad händer nu då? Brann den upp nu då? Ja, någonting händer för lödder kommer ut fram till. Den är så att säga silent running mode just nu. Jag måste zooma in här på den underliga vätske... Just nu ser den ut att ha gått i energisparläge. Där tvättar man inga kläder. Nej. Och inte någon disk heller, vilken den är faktiskt gjord för. Va? Disk? Ja, alltså normalt sett så tvättar man ju disk. Ja. Ja. Den är ganska död. Har den dött nu? Den är ganska död. Ska det vara så här? Den har gått i felsäkert läge. Du kan inte ens rebota den. Nej. Ska det vara så? Hur låter den? Ja, men ser du? Det var bara en klen och säkringen som gick igen. Ja, alltså, jag tror att säkringen går när vi försöker snabba på tvätten här. Slå igång säkringen igen. Ja, vi har... Går det dit in också? Ja, vi får lite tips här ifrån coachen. Tips från coachen. Och han har nu erbjudit den här skarvsladden. Vi får nog göra en liten paus här så är vi tillbaka här. Nu har vi fått lite hjälp här utav en mekande kille här på gården. Som gav oss lite mer... kapacitet på säkringen här. Nu hoppas vi inga. Nu låter det. Effektläge 2. Jag vet inte varför jag står i en massa vatten. Ja, det gör du. Ja, den läker lite grann. Ja. Ordet du använde var lite. Det jag skulle använda var en hel del. Jag tror att... Det här är en ny variant. Den låter som en gammal Hitachi hårddisk. Det kommer skum i alla fall. Men jag kan säga att det är inte 40 grader vi tvättar i. Nej. Vattnet känns lite kallt nästan. Men det viktiga är att bli byxorna rena, det är det vi eftersträvar. Det är det testet går ut på. Precis. Bara den vill släppa ifrån sig byxorna. Ja.
Du kanske har en evighetstvätt på gång. När kan vi öppna den då? Jag tror den är ganska klar nu. Det börjar bli mindre skum där nu. Ja, nu är han inne på skördprocessen kan vi säga. Ja. Som han har varit hela tiden. Då kommer det till med vatten där. Siemens. Och tänk på det om ni köper en Siemens borddiskmaskin. Att se till att ha väldigt mycket hinkar och sånt fram till. För de har ett lite annorlunda system genom att tömma vatten. Den spottar ut hela tiden fram till. Jag vet inte riktigt vad det ska vara bra för, men det är någonting Siemens har klurat ut. Du kanske får avlägsna strömmen nu så ska vi se om vi kan få luckan här. Strömmen är avlägsnad. Då tar jag va. Vi skickar vår springmål. Okej. Han har långa ben och är snabbt. Att externa medhjälpare. De där långa benen går långsamt. En sån här skruvmejsel behöver man kanske. Oj, titta! Där kommer den ut. Ja. Alltså, tömningen verkar vara lite annorlunda på den här. Alltså, Siemens har en underkonstruktion. Ja. Det är kanske så att det aldrig får lämnas torr helt enkelt. Så är det. Vet vi, sen, sen vet jag inte. Ja, jag tar ut dem. Ja, jag tar ut dem. Eller du får ta ut dem så ska jag se till så att ja, vi kan zooma in och sånt här. Och där står mitt tvättmedelspaket mitt i sjön. Ja, det ska vi alltså se på resultatet här. Ja. Ja. Det är ju mindre smuts nu i alla fall. Men det är mycket, mycket mer tvättmedel ser jag. Jag ser stora klumpar där. Ja. Titt, och bak på benet framförallt. Det är ju modernt. Det här. Jag zoomar in. Så här. Det här är, det blir ju wet look i alla fall. Det blir det. Här har han till och med torkat. Lite grann. Ja, vad säger vi? Vi hänger dem på tvätt här. Eller jag har en test till. Okej. Som jag skulle vilja jämföra. Nu tippar vi den här. Och sen tar jag ut den här. Ja. Så springer du lite snabbt och här på vattnet. Okay. Så ska vi se om det här blir... Om det blir någon skillnad om jag tvättar med slang. Men medan han gör det så pausar jag faktiskt. Nu har vi alltså, som ni ser, fått igång vattnet där igen. Det är bra jobbat! Min testkollega är mycket snabb och kvick i benen. Så dog vattnet. Va? Vattnet dog. Dog vattnet? Har vi någon väck någonstans? Ja, nej. Slog det på eller av? Det är nu man ska titta in i slangen va? Ja. Han kommer stötvis. Nu kommer det. Nu är det vatten igen. Nu ska vi alltså se här. Om nu tar han och kameran. Ska vi se. Jag ser ju här att det här med diskmaskin och byggtvätt. Det var väl kanske inte den där höjdan jag hade förväntat mig. Men vi har ju smuts här. Som ni ser. Det var ju en hel del smuts där. Vi har tvättmedel på byxorna. Slang, vatten. Rent, gott. Funkar här bättre? Det vet inte. Vi ser. Zoomar in här lite grann. Tryck. Hoho! Genialiskt! Fantastiskt! Otroligt! Vilken succé! Oj, oj, oj! Ja, det ser riktigt fint ut. Jag vänder på dem. Nu vart jag alldeles. Det blänker i solen. Du ser här, smutsen här. Du får med den va? Ja, vänta. Där, okej, okay. Före.
Okej. Viktigt att man har lite tryck i det hela. Ja. Va? Vad säger man? Vad har vi lärt oss av det här då? Ja, om vi ska summera någonting. Så är det. Ja, vi har lärt oss tre saker skulle jag vilja säga. Och det första är... Siemens har en fruktansvärt underlig tömning på sin diskmaskin. Den tömmer vattnet framåt. Det där hålet är bak. Ja. Som vi tror det var avlopp, det måste vara något annat. Vi kommer att deklarera den där konsumentverket. Sak nummer två vi har lärt oss är att en diskmaskin, är ledsen att säga, men den jobbar faktiskt bäst med disk. För tvätta kläder gjorde den inte så bra. Det är lite dumt i dessa besparingstider. Ja, en slang. Gärna vill ha haft en universalmaskin. En slang däremot kan man väl kalla universalmaskinen då. För jag lovar, jag kan spola ren disk med den också. Och jag kan drippa. Och tvätta bilen. Kan man göra. Så, summa summarum, här har vi den ultimata maskinen när det gäller tvätt. Sen börjar jag väldigt flöken, nu måste jag gå in och torka mig. Okay.